Nu ska vi dock lämna Europa här. Och så ska vi åka till Nya Zeeland. Oj, det var långt. Ja, det var långt. Och det är ju ett område, ett land som, får man säga, är väl kända för sina viner. Väl kända för specifikt Sauvignon Blanc. Mm. Mm. Drygt 70% av produktionen av, alltså odlingen av druvor på Nya Zeeland är Sauvignon Blanc. Och att nästan 90% av det de exporterar faktiskt är Sauvignon Blanc. Så det får man ju säga, det här är ju verkligen... Det är liksom Sauvignon Blancs mecka någonstans. Mm. Det här vinet då heter St. Clair Pioneer Block 3. Så det är lite special sådär. Mm. Grundades 1978 utav Neil och Judy Ibbotson. Och de började faktiskt med att odla druvor och sälja till andra. Det var liksom deras grej. Men sen i mitten på 90-talet så körde de liksom mer estate och började odla själv och göra eget vin. Återigen deras döttrar som driver företaget idag. Och namnet St. Clair kommer från Sinclair som är en av de första som liksom byggde i den här byn så att säga, där det här vineriet ligger. Blenheim tror jag att platsen heter. Vill jag minnas. Mm. Men det här är ju då, förutom att det är Blenheim så är det Marlborough på Nya Zeeland. Ja. Och det är ju speciellt. Ja. Ja. Och Marlborough är väl, kan man säga, Sauvignon Blanc-meckat också. Alltså om Nya Zeeland producerar mycket Sauvignon Blanc så produceras det väldigt mycket i Marlborough. Mm. Och det ligger på Sydön, den nya zeeländska Sydön, och nordost. Så Sydöns nordöstra hörn? Ja. Det är mycket... Det är många mycket riktningar där. Många riktningar att hålla reda på. Men där ligger det i alla fall. Och det ligger nära havet, det ligger på lite höjd. Mm. Det är mycket solsken, men det är också svalt. Det har maritima inslag. Kan man säga att det här liksom är någon slags perfekt klimat för Sauvignon Blanc då? Ja, det har ju visat sig. Det har ju visat sig. Det har tagit över världen otroligt. Och de ger väldigt mycket mer så druvrena aromatiska toner än kanske man känner igen från Loire och sånt här. Just det. Det luktar väldigt aromatiskt om de här. Det kommer ända hit. Mm. Ja, man behöver nästan inte ha glaset. Det är mycket utav gröna toner, svart vinbärsblad, krusbär. Och tropisk frukt också. Ja, det finns tropisk frukt. Jag tänker också lite så här, nu när nässlorna kommer först och man plockar dem, det finns det den tonen. Jag hittar ganska mycket passionsfrukt i det här. Passionsfrukt. Ja. Mm. Som är ju en gul frukt men som doftar väldigt gräsigt på något sätt. Ja. Den är ju väldigt, jag tycker passionsfrukt är väldigt speciell. Ja, men det har lite det här doften av nyklippt gräs, om vi nu ändå pratar gräsklipparvin. Alltså det finns en liten gräsig ton i det som är... Ja. Så för Karin som sitter på balkongen och tittar på robotgräsklipparen så är det här perfekt. För då känns det lite grann som att sitta mitt i gräsmattan och dricka vin. Hur är det? Ja, men nej, det här är ju... Jag hade förväntat mig det ännu lenare och slankare kanske. Det har ganska bra struktur det här. Ja. Ett torrt grepp. Ja, väldigt så sval, man känner det svalodlade. Det, ja, det gör man. Frisk frukt. Men det också, finns zestigt. Ja, men, exakt. Mm. Det drar ihop sig lite grann i munnen. Lite som så här man... biter i mandarinskal eller clementin sådär, satsumas kanske man råkar, man ska bita och innan man skalar det liksom. Ja, det sätter sig. Jag känner liksom hur det är så här, det sätter sig här så bara rinner det saliv i munnen. Man blir ju sugen på även det här har den här lilla aptitliga bäskan tycker jag. Ja, en ny sipp. Man ska säga det, St. Clair gör ganska många olika liksom serier av vin. Och de här block alltså Pioneer Block-vinerna, det är en speciell serie där man har så här fokuserat på specifika vingårdar som har en speciell liksom terroir eller ett speciellt uttryck som gör att man tycker så här, men då gör vi liksom lite så här en single vineyard av det. Right. Och det här är ju block 3. Den här ligger väldigt lågt faktiskt. Den är inte alls på något sätt... Alltså, Nya Zeeland är ju rätt spektakulärt med mycket höjd. Absolut. Den här ligger precis liksom slätt. Jag tror att det är högsta punkten i vingården är 3 meter över havet eller någonting. Oj, det är som att odla på stranden. Det är som att odla på stranden. Och sen så odlar man också i lite så här annorlunda liksom, riktning. Vilket gör att alltså, inte, så här, inte nord-syd utan man har liksom, åt andra hållet. Och det gör också att man får liksom, delar av vingården mognar och får lite olika, olika aromatik. Eller vad säger man? Ja. Säger man. Mm. Vilket gör att när man då blandar alltihopa så får man en väldigt så här, komplex stil. Och det är det de liksom, är ute efter med det här vinet. Spännande. Och jag tycker att de har, liksom, det får man väl säga att de har gjort bra. Absolut. Jag tycker att det har... Ja, men det har, jag fastnade för strukturen också. Att,
det sitter någonting i det som griper tag i tungan där. Mm. Och det är bra matvin det här. Något som griper tag i tungan helt enkelt. Ja, känns lite så. Så det här... När dricker du det här? Ja, alltså det här känner jag. Jag får ändå liksom... Typ när man åker och cyklar och badar. Mm. De gånger som man vill så här mysa till det lite med någon slags picknickliknande så har man med sig en kyld flaska vin till stranden. Mm. Kanske inte då mitt bland alla barnfamiljer, men så här, man kanske har någon liten klippa någonstans som är lite hemlig. Då tar man med sig det här vinet. Mm. Och så kan man ta ett så här litet saltdopp. Vi har ju sommarstuga vid havet, så man tar ett litet saltdopp och så kommer man upp och så ligger man på den här liksom varma klipphällen och så bara klunkar man i sig lite av det här. Kanske gjort en liten wrap som är fylld med lite getoskräm, lite lax. Lite sälta i avslutet på det här också. Det är det. Mm.